Fina varningstexter på kretskorten. Avoid using excessive force. Batab. Vial. Jag har inte använt vial innan. Men det bygger väl på QMK, så det känner jag att jag borde kunna lista ut. Bra tips att man ska testa i vial när man gör andra saker. Test key presses in vial. Tangentbordsmontering. Instruktioner. Ja, så är det.